Ja, för att den ska få kontakt med Google disk eller Google Drive och få den synkroniserad till PC:n så måste jag installera ett litet synkroniseringsprogram. Så då går jag in på Chrome. Och så är det en som heter last ned disk till PC. Och så kör jag en behåll på den. Och kör jag installera. Och en får accepterat den. Så ska det komma upp en bokse. Men det är av och till en måste ta den manuellt. Och då måste jag in på sökknappen. Och så hvis jag skriver en D så kommer det upp Google Drive. Och då tror jag att och då kan jag logga mig på. Och då följer jag med Next på den och kör startsynk. Då ser jag att synkroniseringen är på kommen här. Nu är det en god del filer som ska synka mot PC:n. Och hvis jag går på den så ser jag att jag har kontakt med Google Drive eller disk här uppe. Och hvis jag klickar på den så har jag kontakt alla filerna mina. Men den måste stå på i stund så att den är färdig att synkronisera före jag har uppdaterat allt.